Yes. Tillbaka på där vi en gång började för ett antal veckor sedan. Mm. Det är ju 2 veckor sedan du fick sparken. Ja. Och då körde vi igång dagen efter. Mm. Och vi har ju hunnit med 5 avsnitt. Mm, det här är 5:e. 5:e, ja precis, det här är 5:e. Så det är roligt, vi tycker det är roligt, så vi kör väl på. Vi kör ett till. Absolut. I veckan träffade vi Filander. Mm. Som ett extra avsnitt. Det var jäkligt roligt, sjukt intressant. Mm. Du gjorde en kort sammanfattning, vet jag, i programmet. Men vad tog du med dig från? Tog med mig hans tydlighet i ledarskapet. Hans ledarskap byggde på en skicklighetsnivå. Mer än att han byggde på massa års erfarenhet. Mm. Och det var tydligt, tycker jag, när han pratade om vad han vill ha ut av sina spelare. Att vad som är viktigt i redan i rekryteringen med att det här med karaktär och vad som är viktigt. Han pratade om hur de byter, hur de agerar efter dueller, tacklingar och så. Som kanske är absolut viktigaste. Sen uteslöt han ju förstås inte de här hockeyegenskaperna som de måste ha till. Men det var tydligt, tycker jag. Och sen också det faktum att han var tydlig vad gällde rekryteringen utav hans ledarstab. Vad som var viktigt för honom. Att det också innebär ringa på vattnet i form av att sportchef och klubbledning överhuvudtaget förstå vad han är ute efter och kan på så sätt säkerställa att det blir så mycket i den riktning som han vill ha. Och sen så är det klart att jag tror också att Martin Tillanders filosofi går ganska fint in i klubbfilosofin där. Så att kändes som det var tydligt däremellan, alltså hela vägen från styrelsen ner till sportchef ända ner till ledare. Ja. Det var en tydlig samsyn både resultat, ja, och spelmässigt, ja, vad man ville av det här, ja, och karaktären. Ja. Jag tyckte det var coolt, jag tyckte han satte ordet på det lite med care level där, att det var på något sätt kärnan i hela verksamheten, på att alla bryr sig, från sportchef, ledare och spelare också, att det var en viktig parameter i rekryteringen. Det var till och med så att han var inne på att hockeykompetensen var viktig, men care level var, till en viss nivå var hockeykompetensen viktig, men sen därifrån var det nästan ännu viktigare med care level, och det är intressant. Mm. Att man... sen, du hade väl också fått, det kanske inte var så mycket kommentarer just kring det på YouTube-kommentarerna. Men däremot så har du fått några intressanta kommentarer eller åsikter. Vi la ut det på LinkedIn. Och då var det en som jobbar... LinkedIn är en arbets... Ja. Facebook. Ah, okay. Lite finare. Nej, ja. Men det är lite mer seriöst. Ja, lite seriösa kanske. Mm. Och där var ju en chef på, nu vet jag inte hur kommersiella det är, vi kör på, vi är kommersiella. En på Scania, ja, som en chef som jobbade där, som skrev att det var väldigt intressant med ledarskapet som vi pratade om. Mm. Och då var han inne på att liksom, att det inte bara handlade om ledarskap i ett hockeylag eller ett fotbollslag, utan det kan även kopplas till företagsvärlden. Mm. Och det är ju roligt att man, ja, det är ju samma sak där egentligen. Det är ju samma sak att jobba med grupper eller omge sig med rätt person eller vad det nu handlar om. Det är ju det är samma sak där, och det var roligt att få att de också tittar. De kanske är hockeyintresserade eller fotbollsintresserade, vet jag inte. Men att de kopplade till företagsvärlden, det var intressant. Mm. Så det kommer vi säkert titta mer på. Ja, det för din känns som... Och för min utveckling. Absolut. Varför inte? Ja, det är roligt. Sen så uppmärksammade jag vet att du har inte koll på sånt, men jag har ju koll på Studio Allsvenskan, är en podd som är, jag tror att de är störst i Sverige, och de uppmärksammade jag. Så jag har faktiskt varit inne på dem för första gången, sådär, och titta, och att det är väldigt, väldigt, det är ju inte bara att de har ett, vad jag förstår, ett veckomagasin. Nej. Utan att det är, de har koll på Silly och de har liksom skrivande journalistik också. Ja, och de är ute och det är... De är på väg och kanske... Ja.
Och jäkligt härliga att lyssna på faktiskt. Det var behagligt. Och det var ju jäkligt roligt. De hade ju sträcklyssnat på våra YouTube-klipp där, så, och sa väldigt positiva saker om det vi gör. Sen hade de väl lite kritik på kameran där, att den stod för långt ifrån. Men vi har ju ställt den lite närmare idag, så vi... Ljudet var det också någon som tyckte, ja, det, var hon tyckte det var lite burkigt. Men det är så, vi får nog... man får ta det helt enkelt, för att vi... alltså vi har inte tillgång till rörliga bilder, jag vet inte om vi får visa överhuvudtaget. Vi tar inte den. Och sen är jag så otroligt bortskämd genom alla år i toppklubbar att jag har... jag har analytiker som jag bara gör i princip det jag gör här, och sen så omformar de det till extremt fina presentationer med keynote eller powerpoint-presentationer som ser hur proffsiga ut som helst. Och, men det jag kanske kommer att visa lite idag är det jag sätter i händerna på dem. Och så gör de det så här, bang on, jättesnyggt. Och det är kanske också det som man sen ser i Discovery Studios med och inringade, och det markeras ytor och sådär. Det är också, tror jag, eller det är ju så att det är Jens Fjällström och gänget, det där vill jag ha. Och sen så samarbetar de med någon som är extremt skicklig på att göra de där animationerna, både i rörlig bild och kanske då i andra format sådär. Så det, där är vi inte, och det, vi får se om vi överhuvudtaget någon gång når dit. Men det här är, jag vet inte, det var som jag försökte beskriva för dig någon gång där när du sa, ska vi köpa in sen? Nej, det, alltså jag känner det själv att jag tror jag använde någon metafor i någon, där med att jag kör motorcykel på bana och så. Och du vet, skulle vi sitta i precis nya skinnställ, det finns inga knäskrap på de här puckarna överhuvudtaget, så tror jag att det är liksom lite genomskinligt, att det är mera material än liksom en kunskap. Och jag vill väl se att vi sitter här i skitiga skinnställ med knäpuckar som är sönderskrapade utav asfalt, och där vi kan få med oss kanske många som är djupt passionerade och intresserade utav fotboll, och kanske till och med de som är som du och jag, att det är både elittränare och elittränare på lägre nivå som vill bli elittränare, och kanske till och med amatörtränare. Så att det är, man får ta för det blir lite mer hardcore här på tavlan sen. Och vi kommer behöva flytta kameror och sådär, så att så får det vara. Nej, och sen det, så är det. Och sen var det ju, skulle jag titta på lite Europacup-matchen, men jag har alla abonnemang, trodde jag. Men jag kom inte åt att kunna se de svenska lagen ut i Europa. För det vart inte av att jag kollade på det. Det var ju på Aftonbladet. Ja, jag öppnade den. Så du har kollat? Ja, alltså det händer nya grejer med mig här. Det är Studio Allsvenskan och Aftonbladet Plus som numera ingår i min kunskapsbank. Vi breddar oss. Så är det. Så är det. Vad att säga, vad... Ja, nej, alltså, det var ju... vi går inte in på... Det spelades fyra matcher. Vi har Malmö AIK som inte går in på överhuvudtaget. Och sen så att... vi däremot... Jag skulle vilja gå in lite grann på Djurgården-Rijeka. Eller Rijeka-Djurgården för att vara korrekt. Och även Molde mot Elfsborg. Och båda lagen spelar borta. Vilket sådär, jag började titta på en match och sen så tittade jag på den andra och så kände jag så här, fan. Jag ställer båda bredvid varandra liksom så här och börjar att titta parallellt i efterhand, för det kändes som det var någonting där som det var en gemensam nämnare, men också en skillnad. För att Elfsborg får dyngtorsk.
Alltså mot ett otroligt bra Molde. Det var det som jag frågade, hur bra var Molde? Ja, de var ruskigt bra så. Men det är det här, hur bra gjorde Elfsborg dem? Mm. Och om man tittar på Djurgården som på pappret bör ha en svårare bortamatch mot Rijeka. Mm. Är snudden på bättre än Rijeka borta. Och det som är så jäkla coolt, det är att Rijeka och Molde spelar nästan likadant. Mm-hmm. Mm-hmm. Och om man då tittar på Djurgården som spelar här 4-3-3. Och det gör Elfsborg också. Mm. Men deras metod var helt... Eller det var inte helt annorlunda, men tillräckligt stora nyanser för att, som jag känner, göra skillnaden. Och de skulle jag vilja visa så här. Ja, jag är så nyfiken på vad skillnaden är. Ja, jag förstår. Och då är det ju så att den där kameran behöver flyttas. Nej, jag tänkte köra den där. För att, och då har jag gjort som så som många kockar gör. Vi släcker först, men många kockar har ju förberett. Så tar de ut ur ugnen. Och det jag tar ut ur ugnen är två färdiga fotbollsplaner. Och jag vet inte, jag hoppas att det där syns. Ska du sätta det här borta kanske? Så jag ser dig. Så. Så att det blir så lite skuggor som möjligt. Men om jag ritar upp då. Om jag börjar med att rita upp motståndarna. Mm. Så om vi tar det här för Rijeka mot Djurgården. Så ställde Rijeka upp med en form utav 3-5-2. Med en balans. Snyggt. Så. Och om man då tar här borta så var det alltså Molde mot IF Elfsborg. Och vi sätter dit målvakt också. Samma princip med en balans, två stycken. Nu är de här lite högre upp, ser jag. Det blev så på ritningen. Ingenting mer egentligen, men det var ingen skillnad så. Det bara blev som jag ritade. Ja. Så långt så... Så bra. Om man då ritar in, börjar med att rita in Djurgården. Mm. Så har ju de sin fyrbackslinje. De har Schüller i balans. Och sen så har de... ibland spelar Mange Eriksson där. Han kan också spela där. Och sen så har de ju tre längst fram med Edvardsen. Och sen i den här matchen så var det Azor och Radetinac och Edvardsen som sagt. Och som målvakt där nere. Så, det var dem. Precis likadant spelar Elfsborg. Med en balans, två. Och sen så hade jag vet Fasan och Ondrejka, Frick och Alm. Och målvakt. Och då är det så här, okej, man ställer upp de där datorerna bredvid varann, så vad är det som skiljer att Molde vinner den här matchen med 4-1 och Djurgården vinner den där med 2-1? Och då kan vi säga så här, om man går in på vad Djurgården gör som är så otroligt imponerande, det är deras press framifrån. Om man ska fokusera lite på det. Sen kommer vi säkert komma in lite här nu under programmet också med Djurgårdens offensiv. Mm. Men om man tittar på det så är det vissa intressanta punkter. Djurgården, de zonar egentligen rätt av. Så spelas den där bollen in så kommer Schüller. Det finns en liten kontakt med Edvardsen som droppar ner för att göra den ytan lite mindre. Så det är liksom ett samarbete på ett sätt. Men de vill inte ha ner Edvardsen för långt. För då tappar han kontakten med den här spelaren.
det som jag känner då som är värt och som sen kommer att göra lite skillnad, det är när de här passningarna går därifrån och dit, så att den här spelaren blir bollförande här ute. Så flyttar ju de här två spelarna upp. Det blir oftast så att de försvinner bort, så att den här ytan blir ett potentiellt problem för Djurgården. Mm. Att han kan komma där och Rasmus Schüller behöver kliva upp. Han ska ju fortfarande liksom ha lite kontakt för inspelet här på forward. Mm. Speciellt om det är två, så är det jäkligt skönt om han screenar av. Det Djurgården gör för att lösa det problemet i den här matchen, det är att när Asoro är på väg ut så pressar han helt enkelt så att han stänger den passningen där. Och i princip, det spelar ingen roll om det är så att den spelaren får bollen och han är här uppe med ytterbacken, så har de i alla fall kontroll med överflytt på den spelaren. Mm. Så att det är någonting som är extremt jäkla intressant för hur Djurgården löser det i den här matchen. Edvardsson flyttar inte över. De gör ingen överflyttning för att stänga den passningen tillbaka. Det tillåter man. I det här läget skulle jag nog vilja säga att det kanske är att det blir... för att vara helt korrekt så är det väl mera i de här... Eller ja, hur ska jag säga... Edvardsen hjälper ju till i det läget när han har bollen. Uh-huh. När han får bollen, då är det ju Asoro som på något sätt kommer i press. Och då är han i så fall bredare. Så att, absolut, det finns en överflytt och en liten incheck så, på samma sätt. Men just när han får bollen så är det så tydligt att i det här läget så stänger de spelet inåt. Och då får de liksom ett jäkla grepp på själva taktiken. Molde, när man tittar på den, så när motsvarande sker, vilket då, jag ska beskriva vad skillnaden är, det är att Elfsborg, de går över i markeringsspel. Så den markeringen för Elfsborg innebär att herr Olsson kliver fram där och Römer tar hand om honom. När bollen är här nere. Så själva metoden redan där är helt annorlunda. Och det här är okej. Så länge de här tre jobbar på det här sättet. Molde har troligtvis en jävligt vass tränare. Till skillnad mot Rijeka. För Rijeka, de fortsätter så här och får inte ut ett skit. Djurgården stänger det hela matchen. Däremot Molde, de börjar med att göra så här. Bollen går ut på motsvarande sätt. Den här balansspelaren vill ha bollen markerad, tas bort. Han är markerad och vi har markering på den spelaren med Römer som avståndsmarkerar på honom. Mm. Så då är det okej. Ända till den 25:e minuten. Då flyttar den där spelaren upp på mittfältet. Ibland dit, men också till och med kors dit. Så att mittbacken hamnar där och där. Så de har två mittbackar. Han flyttar upp, blir den. Och då Simon ska då följa nummer 8. Som var deras balansspelare. Flyttar in dit. Han kommer över, tar med sig Simon Olsson och så kommer fyran in här och så är de helt borta. Så att skillnaden här, vilket skulle vara otroligt intressant och kanske då visa med bilder. Mm. Men i 25 minuten så spelar de in tillbaka och sen så är fyran helt fri. Och så står Simon Olsson och, vad ska jag göra? Alltså hur ska vi lösa det här nu? Och där är det jäkligt intressant då. Djurgården,
De kör så här. Det enda när de ändrar, det är sista 5-10 minuterna när de går ner på 5-4-1 eller 5-3-2. Mm. Men annars så kör de så här. Det spelar ingen roll om de flyttar upp spelare hit eller dit. Det de utgår ifrån är lite grann spelarna på kanten. Är det en spelare, då kan de pressa och stänga centralt. Men mot Häcken, tänkte komma in på det, då spelar Häcken helt annorlunda. Då gör Djurgården lite annorlunda, men principen är densamma. Här då, så är det ju intressant. Vad gör Elfsborg? Är det så att det är markerings... Är det det som är grundprincipen? Och vad gör man om det är så att fyran flyttar upp här och man har en matchplan där man ska markera de här tre? För de här två yttrarna, Alm och Ondrejka, de följer ytterbackarna. För annars kan man ju tänka sig att om man spelar ett man-man, då är det ju han som ska följa honom egentligen. Och han ska kliva på den. Men det gör de inte. Utan tappar fighten då. Och sen så blir det automatiskt att de tvingas gå över i ett zonrelaterat spel här inne. Trots att de inte vill det. Där Moldes, de liksom bara... Och den här fyran, vänster mittback, han var ju också så att han gick upp hit ibland. Mm. Åttan då drog med sig hit. Och till och med då som jag skrev att han, eller ritade, att han korsade ibland fyran, vänster mittback. Som gör det ännu svårare då för... I det här läget, Alm. Mm. Om man nu skulle på... Okej, vi har samma princip. Du tar upp åttan. Eller vi zonmarkerar så att du tar upp åttan som är balansspelare. Och Simon Olsson tar upp fyran eller åttan. Beroende på så. Och sen så ligger vi kvar i markering så. Då skulle jag känna så här... Wow! Det fan var imponerande. Mm. För att han ställer en fråga till dig som tränare... Okej, jag ser att du markerar här inne. Om vi gör så här, att ni får fyra på tre, vad gör du då? Och då kände jag att hela, allting bara... Så. Men det är väl ganska svårt att ha ett mindset med ett markeringsförsvar, så du är väl medveten om det. Att ställa om det i match till ett positionsförsvar, zonförsvar... Klarar man det? Hade det varit rätt metod, tror du, för dem att... Men det var i princip det de tvingades till. Ja, de tvingade... För att de hade liksom inte nästa steg. Mm. Om de gör så här, vad gör vi då? Och då kände jag att nej, det fanns liksom inte. Och det är en av anledningarna till att Molde, plus också helt skickliga spelare, de fyllde på ett jäkla imponerande sätt i offensiv sista tredjedel. Vilket Djurgården gör, vilket vi kanske kommer komma tillbaka till också. Men det här är en del. Alltså själva metoderna på att möta ett 5-3-2 och vad man gör, eller 3-5-2, med det här 4-3-3 och vad man gör. Djurgården hade ju fullständigt skitit i om fyran hade klivit upp dit. De hade jobbat med att Azora, han stänger centralt. För det är en spelare i bredden. Så jag ligger mer centrerad. Edvardsen hjälper. Schüller går på närmsta spelare i sina zoner. Och så hade de löst Moldes idé med bara ett positionsförsvar som är ett sätt. Men när man börjar så här och markera så är det jävligt spännande. Okej, hur gör du i nästa steg? Hoppas du på att, hoppas nu inte att de gör så här. För då är vårt markeringsspel central på mitten helt kört. Så att, en intressant frågeställning. En annan grej, när vi ändå har brallorna nere på det. Det är Häcken mot Djurgården. Mm. Om vi då... Som var vår huvudmatch. Vilken är bäst att skriva på? Den här. Vi skriver på Djurgårdens sida här. Som var vår huvudmatch, alltså vi tittade lite extra på. Och sen då när jag hade suttit med de här parallelldatorerna liksom och försökt att... Och grotta vad skillnaden var i hur ser det där ut med... Ja, ah, det är okej. Skillnaden emellan, så det där. Om man då tittar på Häcken.
och Djurgården. Och fortfarande har lite Djurgårdsögon på med tanke på att vi har varit inne på deras press framifrån. Så okej, okay, då tar vi igen röd penna. Häcken. Fyra. Balanserande mittfältare. Med Samuel Gustafsson, otroligt skicklig. Och Rygaard. Gustav Berggren, Jeremejeff, Uddenäs och kom igen från Östersund som har tagit över efter Leo Bengtsson. Det kommer. Och sen så då Djurgården, samma disposition, en fyrbackslinje, Schüller. Nu var det Banda och Findell som börjar den här matchen. Radetina spelar på höger och så återigen Edvardsen och Hein. Så. Det Häcken gör, som då gör skillnad för Djurgården och som de har varit otroligt bra i, det är att de har satt upp ytterbacken högt upp, gått brett med den spelaren här, Turgott heter han, ut dit, och så kommer Gustav Berggren in i den här fickan. Så att när de har bollen här på mittback så har de dubbelt på kanten och honom, och sen så har de en otroligt spelförande Samuel Gustafsson. Så de kan sätta in bollen på hur som helst. Och han är extremt skicklig på ett och två tillslag. Yes. Det här då, om Djurgården skulle göra på samma sätt. Att pressa utifrån och stänga den. Nej, det går inte. Så det Djurgården gör då, det är att de droppar ner så istället. Stänger så. Men då har de fortfarande det där som blir ett större problem. Med tanke på... I och med att Asoro mot Rijeka kunde stänga passningen in så blir den här svårare, för att han är här nere nu. Då i det här fallet Radetinac. Jag är med fan på att Tolle och Kim sätter in Radetinac på den här kanten för de här tre innan nu Leo Bengtsson, för det har varit en klar försvagning för mig. Innan han försvann så var det ett monstergäng alltså. Otroligt bra. Kunde sätta in den där, kunde sätta ut den där och så rotera. Och så kommer han med ett sånt jävla djur och så ger det mig där inne på det. Och dessutom Rygaard som kommer in och fyller på ett jäkla bra sätt. Men då måste det här samarbetet då mellan Schüller och Edvardsen vara optimalt alltså. Och jag tycker att Schüller, det är några gånger, det är liksom matchavgörande. Men på grund av att Djurgården är så otroligt samkörda i det här sättet att spela, hur då i det här läget Banda ofta hamnar i ett läge där han hjälper till på Berggren med hjälp av mittbackarna, så att det blir en, på Gustav Berggren så blir det ett samarbete mellan mittback och mittfältare. Men den där spelaren lämnas över till Schüller. Som gör det så jävla bra. Men han kommer inte alltid in till. Och när han inte kommer in till. Då spelar han bort väldigt många gånger pressen när de hamnade. Det visade Jens Fjällström på tvn. I tv-sändningen. Att de kommer ut på honom. In bakom, bakom Djurgården. Och så ofta ut i diagonalen därifrån. Och så är Häcken... livsfarliga. På grund av att Djurgården stoppar det här mer än vad de åkte på det. Mm. Så kunde inte Häcken etablera sitt spel. Så att den här delen av Djurgårdens spel var extremt viktigt. Och de löser igen. Som Kim säger, att vi ska vara väldigt bra. Vi ska vara väldigt kollektiva. Vi är jävligt bra kollektiv. Mm. Och så i det ska vi vara bra individuellt. Så att de utgår ju verkligen från det kollektiva. Skillnaden med det här då, om man ska köra det här ännu ett steg längre med tanke på Elfsborg. Om man tittar på vad heter det,
vad Häcken gör i sitt försvarsspel. Så om man tar tillbaka det här igen. Bara en sak där, jag tyckte det var imponerande. De få gångerna i första halvlek som de lyckas med det här och han blir rättvän, då accepterar Djurgården det. Ja, exakt. Då accepterar de det, faller ner djupt och tar och det där. Då måste de försvara djupt. Ja, och det vill de egentligen inte. Nej, men de gjorde, de hade en acceptans i hela gruppen. Så att när väl det var klart, då var det inget så att några fortsatte och några trodde på det. Utan då faller man ner kollektivt och försvarar sig lite lägre under de korta perioderna. På ett otroligt bra sätt också. Absolut. Där de har den metoden och väldigt mycket skickliga individualister i ett otroligt genomarbetat kollektiv. Men vi går tillbaka till Häcken. Vad gör Häcken då? De går på markering. Mm. Så det de gör när Djurgården är i uppspelsfas här nere, sätter ut den till mittback, det är att Samuel Gustafsson, som egentligen trivs här, ska upp hela vägen på Kyller för att markera. Mm. Och sen var det markering på dem och dem. Det sket sig. Alltså, om du tittar på första, det går bra första 25-30 minuterna. Sen blir det precis som Elfsborg. Att det utmynnar i att, nej, Samuel Gustafsson, han ligger här. Och han ligger så. För att logiken på vad han ska utföra, vad Simon Olsson skulle utföra, det hänger liksom inte riktigt ihop. Alltså han får göra saker som han inte är bra på. Han är inte världens bästa försvarsspelare. Han är inte världens snabbaste fötter. Så när han kommer fram här så känner han att och ytan är jättestor. Så det slutar vid att de också går över i ett zonspel som blir forcerat fram på grund av att Djurgården då i det här läget, de flyttar inte sina spelare som Molde gjorde att flytta upp en mittback. Då skulle Djurgården kanske, ja men då går vi på tre och så flyttar vi upp Hien här. Så är det på samma sätt att de får räkna fel 4-3. En del tycker jag är att när Häcken går upp och försöker sitt markeringsspel i början, första 25 minuterna. Det som jag tycker Djurgården gör är intressant för att pysa det, för att det inte blir lika roligt att gå upp här, det är att de spelar lite rakare några gånger. Så att de tröttnar lite på att gå hela vägen. Jag vet inte om du uppfattar det på samma sätt. Så att de tar lite raka bollar, tar lite dueller uppe. Och sen när man väljer här uppe så etablerar man ett spel därifrån. Men att man inte varje gång spelade sig loss. Nej. Så att de kunde gå upp i markering och få effekt av det. Ja. Utan man var lite rakare i sitt spel. Det var lite tråkigare att gå upp i markering. Och sen när man väl hade slutat, när man inte orkade gå upp här. Då börjar man spela sig loss. Ja, det är nog en kombination av det och också att Djurgården fortsatte försöka med sitt plus jämnt skickliga individer i ett kollektiv som de bara gnuggar på. Nej, så det här var på något sätt jäkligt intressant. För det hänger ihop både de här internationella matcherna emellan och hur man då sen tar över det till det här, justerar sitt spel. Och Djurgården vinner ju den här kampen i det höga pressspelet som innebär att de oftare får spela det här etablerade anfallsspelet som båda de två lagen är bra på och som kanske då till slut blir matchavgörande för att Djurgården vinner. Okej, det var en hörna men som fick in dem i matchen, men sånt behöver man också. Men det är ju under hela matchen så är det så att jag håller helt med det höga försvarsspelet, stora skillnad. Det gör ju att Djurgården har ju ett större bollinnehav på motståndarnas planhalva och då det är klart att man kan förlora en match ändå, men det var rättvist att Djurgården vann på grund av att man har ju mer boll, man skapar fler målchanser genom att man fångar dem högt på ett bättre sätt. Ja, precis. Och det är liksom den här, ja, det är så jäkla slående liksom att Djurgården, de drar igång den här jävla motorn första minuten. Mm. Och så kör de den fram till dess, hela tiden, samma principer. Oavsett vad motståndarna gör, oavsett vilket motstånd spelar, hur de spelar, med vissa nyanser. Azoros positionering är en jäkla skillnad från ena matchen till den andra. Sådana små nyanser behöver de och där är ju tränarnas skicklighet att liksom gå in, där är nyanserna.
De har två, de dubbla på kanten och de har honom. Det måste vi stoppa. Den där blir en utmaning. Schüller, du kommer behöva, du kanske inte alltid hinner hela vägen fram, men då droppar vi när du inte gör det och sen så tar vi ner och spelar ett djupare försvarsspel. Så gör de från första minut till dess att de ändrar när de leder med 2-1 till 5-4-1. Det för mig, det är bara genuin jävla klass på både tränare och spelare. Och Djurgården har kommit extremt långt i sin process. Till skillnad mot när man då drar igång. Och jag är ju precis, jag har ju också testat mina gränser med markeringsspel och dragit det ännu längre än vad de här. Mm. Alltså jag drog, jag, för att liksom, naturligtvis så hade jag följt med. Du hade ju klivit upp med den där och klivit upp med dem där. Så är det, och sen så hade jag ju, eller jag hade ju framförallt följt så och så, för att liksom följa min egen logik. Om inte annat för att det är lite skämmigt att liksom bara så enkelt bli allting är som en ballong som någon bara kommer med en vass nål på. Du menar alltså, du ställer en hård fråga, det var prestigefylld nästan i att behålla ditt... Ja, men lite grann så blir det ju att vad är liksom, ska det bara vara så? Nej, men vi, eller så kör vi så. Det är på något sätt antingen eller. Eller att man kan liksom, okej, gör de si, då får vi göra så. Det är våran idé med, nu spelar inte jag i och för sig med en fyrbackslinje, utan jag spelar ju ofta med en trebackslinje plus två vingar, som gör att jag kan hämta det lite på ett annat sätt. Som gör det enklare. Men det här är ju själva principen med de två är ju så djupt innan vi, alltså det är, går bollen över dit, då ska man, vad heter det, bollen över dit, de pressar så, då ska du understödja pressen så. Kommer bollen här och det är hot, ja då får du droppa ner. Eller att ja, om du nu kliver fram, du ska pressa högt, men då finns riskerna in och ut som jag var inne på i något program. Mm. Vilket man inte vill. Men det är absolut inte att de här två är vana med att markera och ens försvara centralt på mitten. Så att det blir liksom, ja, kanske bättre om man nu har den här zon egentligen som man droppar tillbaka till. Ja, kör Djurgården. Det är liksom så att prestige, ja, det är å ena sidan, och andra sidan logik liksom. Men då ställer jag, Häcken kör ju någon form av kombination här. De här tre jobbar ju positionsförsvar mer eller mindre. De flyttar över på de fyra, ja. Och de här går in i man-man. De gör ju någon form av kombination av man-man. Speciellt högt ifrån. Ja, högt upp, precis. Och även i när de kommer ner lågt så är det väl lite rent positionsförsvar. Men i det höga har de en kombination av det här. Som jag jobbar med. Okay. Där man jobbar med de här i position, jobbar på fyra och de här ligger man-man. Den kombinationen, hade den funkat? Här hade ju den... Det är ju egentligen det de gör. Ja, i princip är det de gör. Men då, jag vet inte, de tränarna som du möter. Du har ju den här Molde-tränaren som känns som om att det där var både skickligt men det var också genomarbetat. Han var förberedd på vad det där, de har liksom, vi spelar vårt sätt på offensiv. Vi har vissa verktyg mot vissa typer utav försvarsspel. Mm. Om de spelar med 4-3-3 eller om de spelar med två forwards. Vad gör vi för att kunna spela ut och få fria spelare? Och relativt flexibla då, att sätta in en vänster mittback upp dit. Jag är inte säker på att Hien skulle vara så himla bekväm i att kliva upp som vänster central mittfältare om Hjalmar Ekdal, Piotr och Bengtsson kommer in för att få en extra när de markerar Häcken här. Jag tror inte det. Så att det bygger ju också på kanske då filosofi, men också det som Martin Filander var inne på, det här med vilka spelartyp behöver vi som mittbackar? De har till och med kanske varit ute efter en sån mittback som klarar av att gå in och spela sexa i det här fallet i perioder av matchen. Ja. Men att alltså, en sån som Moisander i Malmö FF. Mm. Han skulle ju liksom inte ha något som helst problem att gå in som en balanserande mittfältare om det skulle behövas. Mm. Alltså, och då snackar vi skillnader i spelartyper. Hien nu är en av
allsvenskans bästa försvarsspelare. Mm. Jag är otroligt imponerad. Jag trodde aldrig det när jag såg han i början. Känns så stapplig och en ung över. Han tror mer om sig själv. Men nu, fan, halleluja. Han hade backning för vad han sa då. Men han spelar det här spelet som är... han spelar ett spel som han klarar av. Precis som det vi var inne på i programmet förut med Sebastian Larsson. Som får spela ett spel i AIK som gör att han kan vara bäst på plan. Och Mange Eriksson. Och Schüller. Alltså det är otroligt många egentligen spelare i här som gör... Alltså Schüller kanske skulle på något sätt... Han har ett jävla register måste jag säga. Han är en riktigt jävla banda också. Hampus Findell kan komma ner hit. Men det är också troligtvis varför så många spelare kan spela i flera positioner här bygger nog på att en jävla tydlighet ifrån Kim Bergstrand och Thomas Lagerlöf. Det är grunden till att de kan spela så pass bra. Så att en intressant åskådning och det ska bli intressant också att se. Nu är det två hemmamatcher här. Mm. För den där matchen är väl mer eller mindre körd. Sjukt intressant att se hur Elfsborg tar sig an. Ja. För nu har de ju en vecka video inte och kanske... Ja, jag tror att de kommer göra mer som Djurgården gjorde mot Rijeka. Spännande. För jag tror inte att de kommer gå in och markera med Ab. På när fyran kommer in. Fast det vore otroligt spännande om de gjorde det. Att Ann kommer in, tar fyran eller åttan. Om åttan har klivit över hit, och då tar du honom. Simon tar fyran. Så att det blir zoommarkering liksom. Så. Och sen så kommer Frick över och tar den mittback som är kvar. Och sen likadant över som de alltid gör på bort. För de är ju bara två mittbackar kvar. Och så har de i princip en fyra. En fyrbackslinje. Faran blir om de lyckas ta det runt. Ja, där, precis. Då måste ju Frick kanske vara lite mer snedställd från första början. Att han ligger lite högerställd för att ha närmare ut dit. Mm. För att vara i kontakt på ett bättre sätt. För att justera det att det blir en större yta här som man eventuellt försvinner bort från med Alm. Ja, så jävligt spännande. Ja, jävligt roligt. Ja. Just att det var så lika, men om man tittar... Med ett enkelt öga så skulle man kanske inte se skillnaden. Men när man väl går in i detalj att se skillnaden på ett positionsförsvar med samma formation till ett man-man-spel där och ett positionsförsvar på andra sidan. Och samma sak egentligen med Djurgården mot Häcken. Ja. Där i båda matcherna så, heter det, så tvingas motståndarna att gå ifrån sitt... Nu med olika motstånd, jag vet det, att det är inte samma, men ändå båda markeringsinriktade mittfälten får ge upp sin idé i båda matcherna. Det vore ju sjukt intressant att se hur Djurgården skulle klara av en bortamatch mot Molde. Just vad effekten blev? Hur mycket bättre de skulle klara av, för att om man tar hand om det där i Moldes uppspelsfas, då tror inte jag de har så mycket mer. Det finns inte så mycket mer att liksom göra. Men när man förberedd på de olika scenarierna, då har man dem. I alla fall vad det gäller deras uppspelsfas. Sen är de ju... Och det är ju nästa grej här, jag vet inte om jag har tid till det om alla orkar med. Men det är hur man går in i boxen. Och där hade de ju... De hade ju fyra spelare som var extremt aktiva in i box. Molde. Så de hade fyra spelare i princip i straffområdet centralt. Plus vingar som är jävligt skickliga. Utefot på båda sidorna. Och sen en balanserande. Men det där och så spelförande så på båda mittbackarna. Så att det där var extremt intressant att de har nära fyra spelare. Och det är inte lätt. För om man tittar på Djurgården. Vilka var Djurgården här? Var Ringa va? Ja. När de går in i sista tredjedel. Så har de. Beroende på hur snabbt det här spelet går in. Men de har väldigt ofta en, två, tre och en halv. När de är här någonstans.
minst inne. Sen kan det till och med vara så att den spelaren här, att ytterbacken är här ute av boll. Sen har de bara mittback och Schüller som... så att Djurgården, de är nästan uppe i 3,5. Där Molde kändes ibland som om att de var inne med 4. Mm. Och bemanning inne i straffområdet, det är en jävligt viktig grej. Tittar man på AIK, som det är nu, så har de, om vi säger att de är svarta här. De har 2 forwards, slår ganska tidiga inlägg oftast. På Elbouzedi, framförallt. Han har extremt många, det är nu generaliserar jag. Mm. Men de har 2 och kanske att Elbouzedi från den sidan eller Björnström från den sidan kan komma in. Men jag skulle vilja, och sen har de ju 2 mittfältare här med Sebastian och Bilal. Spelar Ayari, då finns det lite mer hopp att det kan bli några fler. Men den siffran, 2,5. Så att det är en jäkla skillnad i bemanningsmöjligheter beroende på själva strukturen och taktiken. Mm. Och tittar man på det värsta exemplet, Norrköping, under mig, så hade vi en 9. Nu ska vi se, det blir mycket färger här. Mm. Röd penna, grön penna. Grön penna, titta. 9. Jonathan Levi. Rörelser. En till från 10:an. Och sen en ving möjligtvis. Och möjligtvis att vi hann upp med en central mittfältare. Oj. Dålig bemanning, eh? Mm. Och det är klart som fan att när jag sitter och tittar på de här. Det vi jobbade med, det var ju struktur. Mm. Och om jag tittar på Molde, Djurgården och AIK, så känner jag att strukturen med Kim, som hade jobbat 1 år innan med Jens Gustafsson och med mig, är absolut optimerad alltså. Jag har ju fått förmånen att vara med några träningar i Norrköping. Hur jäkla noggranna och duktiga är att jobba med att inte bara släppa inspelet, inlägget eller vad det nu kan vara, utan att det finns en tanke. Så jag tycker att det behöver vi dra någon annan gång, mycket noggrannare. Det är en större del, därför valde jag att sätta att skjuta stoppen från höften där, vilket jag var på väg att göra. Jag var inte det bästa, tror jag, i ett sånt här sammanhang. Hade vi suttit helt du och jag utan att behöva tänka på någon form av pedagogik, så absolut. Men det är också, bemanning och struktur är ju 2 helt avgörande saker. Och det vi var inne på, det vi klippte, eller det som fick vara med, var ju egentligen bemanningen. Mm. Men struktur och bemanning på samma gång är ju jäkligt intressant. Djurgårdens bemanning när de gör 2-1 målet är ju sjukt alltså. Alltså det är ytterback som skjuter utanför straffområdet, och det är andra ytterbacken som slår in returen i straffområdet. Det säger en del om att räkna spelare där. Men bemanningen är ju Djurgårdens absolut... Där är Elfsborg också bra. Att de har ungefär samma struktur. Mm. Det är därför de är starka i den fasen och gör ganska mycket mål. Så att vi tar det vid ett senare tillfälle. Ja, men det kommer bli roligt. För det är inte, det är jäkligt intressant. Jag tror att det är få som jobbar med det. Jag kan bara gå till mig själv att där lämnar man lite mer åt slumpen. Mm. Jag tror även man gör i vissa allsvenska jobbar. Faktiskt. Det är uttalade filosofier till och med. Att liksom då måste man lita på individens kreativitet och så vidare. För att... inte styra det för mycket. Bra, då har vi det. Men när det gäller Djurgården så tycker jag att de är värdiga vinnare. Min åsikt, jag tycker att de lyckas i det höga på ett bättre sätt. Genom att de får mer tryck på motståndarna. Och till sist så känns det som att de har malt ner dem. Så att det inte är en slump att de vinner den här matchen. Nej. Nej, men som sagt, ju mer man
titta på dem nu, ju mer imponerande är de. Det är liksom, de har täckning. Återigen det där Leif Karlsson sa, bäst hur man än mäter. Mm. Som vi pratade om vad gäller organisation och så. Precis på samma sätt om man går in i spelet, Djurgårdens spel, så skulle jag nog vilja säga att de tillhör de bästa hur man än mäter. Mm. Oavsett vilken del av spelet som man går in på. Var ska Danielsson in? Alltså Hien då, det är ju sjukt. Det är sjukt. Han är en riktigt bra spelare. Han hade någon indianare in i mitten där, men som nog får läggas mer på hybriskonto tror jag, än att dåligt genomfört. Men i övrigt, han otroligt stark, bra beslut, både med och utan boll. Alltså, jag kommer ihåg att Alexander Jeremejeff sa det när vi hade tackat efter matchen, så sa han det att otroligt snälla spelare i det här laget liksom. Det var liksom på, som om att det var negativt för oss. Och vi spelar ändå markeringsspel. Mm. Och jag lovar att han inte kände på samma sätt nu när han mötte det här gänget. Mm. Det är liksom verkligen känsla av det här traditionella järnkaminerna med, man ser Hampus Findell, man ser Magnus Eriksson, man ser Edvardsen. Det är liksom hela vägen sportchef. Ja, han är mer korpulent numera. Mm. Men just det här när med Inge Johansson, när han körde den här styrketräningen 90-tal liksom, det lever kvar lite. Det är fortfarande det här stabila, stenhårda. Och bredvid honom Hjalmar Ekdal, som är vår framtida landslagsback, centrala mittback, tror jag. Tycker han är otroligt bra. Jag tror Hien också kan vara det faktiskt. Jag tycker att Hjalmar är en ledare i så unga år. Jag tycker han tar sig an Djurgården med kaptensbindeln i den här matchen när Mange Eriksson inte var på plan då. Men jag tycker han lyser som en ledare där ute. Så att det är två bra mittbackar han har redan innan. Nu vet inte om de får behålla Hien. Det är väl sannolikt så att det är där lösningen ligger. Ja. Men intressant lag. Du sa ju någon gång, jag såg att det var någon som har skrivit någonting om det där, Tippa Diff som seriesegare. Du fick ju lite vatten på din kvarn här. De visar ju starkt här. Ja. Det är ju så. Jag tror att Djurgården också nu är... Min erfarenhet av att vara med i de här kuppspelen är att de första 2-3 kvalomgångarna så är man kanske i sin absolut bästa form. Men sen tredje när det blir playoff och sen in i gruppspelet, då börjar man slita. Mm. Och det ska de, om de nu är framgångsrika vidare i Europaspelet, det är nog det som kan vara utmaningen för ett otroligt starkt Djurgården som det är nu. Det är ju samma för Malmö där. Jag såg Malmö också, de har ju jävligt, ja, de var bra igen. Ja, bra. Alltså, men de har ju också Europaspel där. Så. Sibi, jag vet också Milos när han var i Hammarby, så kommer jag att prata med honom att han verkligen den här sexan, den sittande spelaren på mittfältet är hela nyckeln i hans spel. Så om jag läser av situationen rätt här så tror jag att han har varit på Andreas Georgsson att jag behöver en som är extremt bra i den rollen, och sen så har Andreas hittat, bam, liksom klarar av allting, det är både storlek och spela och beslut och hela paketet, och jag tror att de har hittat klockrent i förhållande till vad Milos ville ha. Så det, han ger ju uttryck för att han är väldigt ledsen över det här, Milos, och det tror jag också att han är, inte bara för att säga att en spelare har blivit skadad, långtidsskadad, utan det här påverkar hans planer. Mm. Och sen kollade jag, och det ska inte gå in på den matchen, AIK Värnamo, det finns mycket att säga om den matchen, men det var ju en situation där, eller det är ju så här att Tihi, som du hade i AIK också, tog ju in honom i, kommer ihåg, jag var uppe och kollade honom, han började som mittback där, vi pratade lite om det med Per Karlsson också. Mm. Men han är ju utlånad av AIK,
och spelar mot AIK och gjorde ett självmål och en lite sämre reaktion i 3-2 målet också. Och efter det var det ju en storm som diskuterades. Dels så var ju han, fick ju han otrevlig var behandlad på nätet på ett dåligt sätt, vad jag har läst i alla fall. Och sen så var ju diskussionen då, ska man få spela mot det lag man tillhör om man då är utlånad? Där Axén inte tyckte det. Vad säger du om det? Jag tror att det blir svårt. Det finns ju självklart en logik. Nu är det som Stuart här, han sa till mig att nu får du kliva av staketet för att få ont i arslet. Du måste bestämma. Antingen kliver du över på den sidan eller den sidan. Men jag sitter nog och har lite ont i arslet. Jag förstår vad han menar. Jag håller med han å ena sidan, men å andra sidan så är det jäkligt svårt att göra någonting åt det. Det går liksom inte rent praktiskt. Det kan vara ett sånt här läge, kan det vara en otrolig nackdel. Hade AIK vunnit 10, hade varit en av de bästa på plan i Värnamo, så hade det varit ett oerhört värde för AIK. Nu blir det ett konstigt värde och att han åker på då skit ifrån Värnamo, vilket är det värsta scenariot så. Så, och det är klart, hade han avgjort med ett 1-0 mål också, så hade det också kunnat upplevas från AIKs sida negativt att han spelar. Men generellt sett så tror jag att det är svårt att... Jag tänker bara på Premier League-klubbar som jag... De kan ju ha 60 spelare i sitt stall och sen ha lånat ut 40 av dem. Ja. Hur fan skulle det se ut då? Det känns för mig helt... Det är så det funkar i modern fotboll. Man lånar ut spelare och... Och jag tror inte att det är något problem. Jag tror att de är professionella. Så att sen är det klart att det här är en extremt jobbig situation för en ung spelare. Men det är nog... Nej, men jag kommer ihåg, det fanns en situation också i Norrköping när Linus Hallenius ville flytta hem till GIF Sundsvall. Och vi kom överens om att okej, du får gå gratis. Men det var också en uppgörelse mellan honom och klubben där han fick... Det var han fick göra vissa eftergifter. Han fick göra rätt för sig för att komma ur det kontraktet. Och den första matchen efter det är mot GIF Sundsvall när det är klart. Och jag, i och med att han då hade gått gratis till GIFarna, så var ju våran inställning glasklar att nu är det kanske inte så jävla korrekt att han är med och spelar mot oss. Och det slutade vid att han spelade och jag var tokig men felaktig på ett sätt. Att jag förstod GIF Sundsvall, men det är liksom risk för sån här att det också blir problem klubbar emellan, mellan historien för spelaren. Hade han avgjort det, den matchen, och nu vann vi IFK den matchen, så att då var det inte ett problem. Men nu Tihi, det blev ett problem på grund av att han gör så två kraftiga misstag. Men det som är intressant med Tihi här nu, som jag ser det, är att jag kommer ihåg, jag hade Tihi och han gjorde en bra matchen innan. Jag vet fan mot vilket lag det var. Men så spelade vi borta mot Varberg och han kommer in från bänken och orsakar en straff. Och vi förlorar på det. Så han har varit med om det förut. Där han då hamnar i fokus negativt. Och jag vet att då så fick han kämpa. Jag tror att det är bra att han har upplevt det för att hantera den här situationen på ett bättre sätt. Och det är ur ett mentalt perspektiv. Hur man liksom, vilka tankar, vad man stänger ner för kanaler och så vidare. Hur man hanterar läget. Men i grunden så handlar det för mig om att han behöver lära sig rent fotbollsmässigt. För det är ju två situationer som i princip är lika.
Så att hans utveckling ligger ju jättemycket på planen. För det första så ska han ta emot bollen med en höger utsida på en långboll där han är sista spelaren med gubbe som jagar honom. Jag lovar dig att Milosevic hade dyngat den där bollen upp på östra, om det nu heter så, i Värnamo. Och precis på samma i andra. Han hade heller inte tagit två touch eller försökt att dämpa den till målvakten. Och det är Tihis utmaning att lära sig det spelmässiga. Det är det viktiga nu för honom. Att använda erfarenheten. Att använda erfarenheten, för att det där är misstag som man inte ska göra rent fotbollsmässigt för att nå toppnivå. Du kan inte göra sådana misstag. Och det går att göra, bort med bollen bara. Nu är det ju så att de vill spela, men det gäller att lära sig, Värnamo, det gäller att lära sig var och när. Återigen kommer till Djurgården med individen i kollektivet. Jag tror inte Hjalmar Ekdal hade gjort på det sättet. På grund av att han är längre gången, han är äldre än vad Tio är. Så att, och Tio har jättefina möjligheter att bli väldigt bra. Så att för mig så är det viktigast. Sköt det här, hjälp till honom, klubben. Men sen Tio lär utav misstagen. Och väx och bli bättre och starkare. Det är bra, han ska lära sig någonting av det. Men det är ju det här med media, det är att hantera, eller media, sociala... Det är samma här, El Bosedi är ju nu ute i strålkastarljuset här för att han inte har presterat och fått massor med skit på sina kanaler. Eller kanaler, Instagram eller vad fan det nu heter. Och då är det egna supportrar sannolikt som har varit på. Och det där är också intressant för mig. Jag tror att mycket landar i inspel och inlägg på honom. Mm. Att han inte får in bollen. Och jag har faktiskt gjort en liten sån förberedelse i veckan. För jag kände så här att han får mycket skit. Nu har ju jag har ju mina tentakler ute i AIK och så att jag vet ju att han får mycket skit där ute. Redan innan det här vart också officiellt. Jag tror det är Fotboll Direkt som skriver om det idag. Och då tänkte jag så här, okej, jag ska kolla. Med tanke på det här med som är bemanning och struktur. Mm. Och så känner jag så här, så börjar jag göra på mitt sätt då. Det här med expected assists och så som jag inte riktigt, jag köper inte 100%. Det handlar egentligen om varifrån du får, var du befinner dig när du får passningen, vilken typ av passning, lite andra variabler också. Det tar inte bara hänsyn till om den du passar till skjuter eller nickar, utan även om han tar emot den och om man tappar den eller om man spelar den till nästa spelare. Så bra i många perspektiv det här med att se välmåendet i det offensiva spelet, sista tredjedel. Men det jag har gjort nu, det är att liksom tittat på hans inlägg. Det är egentligen över 7 matcher så har jag tittat på alla hans inlägg och inspel. Det är 3 stycken från vänstersida, alltså med hans högerfot, och resten från högersidan. Och det jag har tittat på, det är om han har träffat eller missat. Och också om de som han försöker att spela in den till är på plats eller inte. Och det där på något sätt då har gjort att jag känner så här, att okej, han har för många fel. Så är det. Han har utav de försök som han har, så är det 9 stycken utav 34 som träffar i princip. Mm. Så att det innebär att ungefär 26% träffar. Mm. Vilket är en ganska låg siffra. Mm. Men om man då tänker till att de försök när han har missat, så är det alltså resterande 25 stycken då som han har försökt. Mm. Men 5 utav dem
enligt min mening, är det bara där om den hade gått in, om han hade passerat sin spelare, det kan ha varit en block eller att han sköt den åt helvete eller vad fan det nu var. Fem utav de 25 gångerna så hade AIK:arna inne i boxen varit på plats. Så för 20 att nicka. Av dem är ingen i den ytan i alla fall? De är i ytan, men för mig, i vissa, det är olika. Men ibland så handlar det om, alltså jag tittar på rörelseenergin från det att han har liksom levererat inlägget och det blir en block, så kan man ju följa själva rörelseenergin och värdera mitt öga, min erfarenhet på sannolikhet då att om försvararen ligger på försvarssida så hade det inte spelat någon roll. Mm. För då hade ett perfekt inlägg inte blivit mål i alla fall. Så att jag tror att man ska balansera upp det här att okej, okay, träffbilden är för dålig. Nöt på för fasen. Men han kommer till extremt mycket lägen för inlägg. Jag skulle säga, eller det skulle vara intressant om någon gör där ute, titta på, han måste tillhöra toppen av de som kommer till inläggslägen. Det är 4-5 per match där han kommer till inläggslägen, där han antingen missar eller träffar. Så att ur det sättet imponerande. Men jag tror att bemanning och struktur där inne, bättre träffbild från hans sida. Så att det inte bara, han får mycket skit för den här låga procenten, absolut. Men även om den skulle komma förbi så skulle det i alla fall inte bli mål. Så att det är en kombination av allt det här som jag tycker man glömmer bort. Man bara skickar ut att det är skit dåligt. Den hänger ihop med det som vi ska komma in på någon gång här med... Absolut, strukturen. Strukturen i det att... Och bemanningen. Bemanningen har ju kalkylerat redan. Det var 2,5 eller vad var det? Ja. Och då kanske man behöver ha en ännu bättre procent och en ännu bättre struktur för att göra mer mål om man har det. Ja, och så behöver han jobba på de bitar då som innebär att han kommer mer rätt till de här inläggslägena på olika sätt. Och det tror jag, det kan vara värt det. För att det är ändå som sagt en kille som kommer till väldigt många sådana lägen. Det är som en forward som är väldigt ofta rätt men skjuter den åt helvete varje gång. Jobba med avslutstekniken, för det är värt det. Så mycket skit, delvis eller absolut inte tillräckligt bra, kan bli bättre. Men också det gömmer sig annat bakom det. Det där är ju intressant. Jag gör en koppling till säljarbetet. Där jobbar man ju med antal offerter, antal avslut och antal kundbesök. Mm. Alltså har du då tillräckligt många kundbesök så du får tillräckligt många offerter, men du kanske inte får tillräckligt många avslut, då behöver vi jobba där. Exakt. Har vi 50% på alla offerter, ja, då behöver vi, hur jobbar vi med att vi får fler, ut fler offerter? Det är precis samma sak. Alltså. Ja. Men ibland så, i det här fallet så kanske man bara tittar på hans inlägg istället för att titta på tillbaka. Varför har vi inte folk i boxen? Eller? Det finns ett större perspektiv än bara att titta på hans inlägg. Utan hur är strukturen i boxen? Hur är... Varför får han inte in bollen? Han kanske får slå inläggen för långt ifrån eller vad det kan vara. Det finns ju fler parametrar i det. Det är ju jävligt intressant att titta på. Det ska vi gå i djupet med. Roligt. Ja, jag tror att vi är nästa match. Vi har väl inte bestämt det? Nej, alltså nästa matcher blir nog i veckan här. Ja. Med det kanske är det Europamatcherna. Som blir... De ska jag titta på, solklart. Ja. Två datorer parallellt bredvid varandra. Ja, jag får väl starta ett Aftonbladet Plus-konto som jag kan kolla på. Nej, så det, och det blir de två matcherna. Det är intressant att se... AIK också mot Vorskla, de kom ut helt, det blev bara fel i den matchen. Och det var de nog varse, jag tror att de var tagna lite på sängen att de var så pass bra som de var. Och nu är de förvarnade och det är hemmaplan och man får ett jävla förhoppningsvis stort tryck från hemmapubliken och så. Så att den kommer att bli annorlunda. Så intressant ur det perspektivet, Bartos kommer fortsätta att jobba på med det. Stabila, kompakta, traditionella 4-4-2. Oerhört viktigt. Dock att Guidetti kommer ut på start. Det hänger inte ihop utan honom. Det är så i båda riktningarna skulle jag vilja säga. Otroligt stor skillnad. Du var ju inne på det lite sist. Jag står för det fortfarande. Jag tycker jag får en ännu mera...
Vatten på min kvarn, det jag pratade lite om sist, att han passar perfekt in i AIK. Mm. Alltså de får sån jävla nytta om både som person och allting. Han, det kommer vara ett lyft för dem. Mm. Och som sagt, han spelade ut från start sist, så det ska bli intressant att se honom i nästa match nu. Ja, om han nu klarar det, för ja, nu fick han spela ganska länge här mot Värnamo. Precis. Och det är ju... Han har bevisligen jobbat tillräckligt bra för att komma igång och kunna spela. Och sen nu kommer han in i ett, ur hans perspektiv, ganska otacksamt läge när det är så här många matcher. Mm. Och så komma in i den matchen, om man nu spelar den från start. Och då kommer en match efter det sen liksom där det är, eller nu... Frågan är om inte de är spellediga. Det är intressant. Eftersom de är spellediga. Det är ju jävligt bra planerat utav Henke och gänget. Lärdom utav Malmö FF säkert. Flyttat omgången. För de är jättebra. Lediga länge sedan, det vet jag. Jag vet inte om Elfsborg har gjort det som enda. Nej, jag tror Djurgården också. Ja, jag tror båda. I alla fall Djurgården. Jävligt viktigt. Jäkligt viktigt. Det är smart. Och det innebär ju då i sånt fall att han kommer med all största sannolikhet att starta. Och sen så får slicka såren lite grann efter det då. Mm. Men han är, ska jag säga, AIK helt beroende av honom. Mm. Stefanelli blir alltså sån här 3-2-målet, att han virvlar runt en fast punkt. Och det är precis också det som jag tror kan vara AIKs struktur in i sista tredjedel som man kan jobba på, som inte har gått in på här nu. Bra, intressant vecka. Europaspel för de svenska lagen, så vi tar väl därifrån. Så får vi se vad nästa program blir. Okej, bra. Härligt. Tackar.